Solna tingsrätt. Ja, hejsan. Jag sökte Marianne Tejning. Tejning. Tack. Marianne Tejning. Ja, hej Marianne Tejning. Det här är Jon Högberg. Ja, hallå, hej. Hej. Hur står det till? Tack bra. Ja. Har du tid att tala med mig en stund? Eller? Ja, jag har frågat till dig. Nej, jag har frågat till dig. Du har frågat till mig? Ja. Ja. Och då är det så att din rättshjälp, den måste ju upphöra när du inte har något biträde enligt rättshjälpslag. Ja, just det. Och när man förordnar, när man beslutar om upphörande av rättshjälp, regleras kostnaderna för rättshjälpen när den tar slut. Det sker ju normalt när rättegången är slut. Mm. Men nu sker det när rättshjälpen tar slut. Och då är det så att du har en ganska hög rättshjälpsavgift, så du kommer att få en räkning på ganska mycket pengar. Vad avser det här för någonting då? Har ni godkänt några kostnader med det eller? Ja, det är kostnaderna för de två biträden. Ja, då kommer jag bestila självfallet. Rätten kommer att ta ställning till det, alltså vi har redan tagit ställning till det första biträdet, och vi kommer att ta ställning till Ulf Holmbergs biträde, och han kommer att få pengar. Kommer han att få pengar? Ja, det är klart. Han har alltså, du vet, alltså, det här har vi inte gått igenom. Va? Nej. Jag måste hela tiden prioritera, men det han har gjort, det är ju inte bra. Det känner du till, du känner ju bara till någon liten del där, det vill säga att han var avsåg då. Du vet hur han godkände ju då protokollet där utan att han har... Det känner du till, och han ansåg dessutom att... Då får du skriva till oss om det, och jag ska skicka över hans kostnadsräkning till dig. Det här får jag ta och titta på separat. Jag tänkte säga när jag sa det att nu får du att få en räkning. Ja. Det är att jag har fått det intrycket att du inte har så god ekonomi. Nej, definitivt inte. Nej. Jag har ju... Och då kan det hända att din ekonomi ändrade sig när du blev avskedad. This one's for the mighty sea, mischief, golden piracy. This one's for the man that raised me, taught me sacrifice and bravery. Ja, absolut. Ja, det är klart. Och då så kanske du skulle fylla i en ny rättshjälpsansökan och begära jämkning. Ifall det har ändrat sig mycket, om ens inkomst har ändrat sig mycket, då kan man få rättshjälpsavgiften ändrad. Ja. Skulle det kanske kunna betyda ganska mycket för din del om du begärde jämkning. I drew the tales of many lives and wore the faces of my own. I had these memories all around me so I wouldn't be alone. Some may be from showing up, others are from growing up. Sometimes I was so messed up and didn't have a clue. I ain't winning no one over, however, just for you. I got your name written here in a rose tattoo. Jag fick ju då tyvärr då fördjupa mig i de här reglerna, i och med att Borgström och Boström blåste med, så att säga, på den större delen av de timmar man ville fakturera. Så vill att man fakturerade mig privat. Man ingav ju inte rättshjälpsansökan. Man höll ju på den, så att säga. Så att man fakturerade mig privat istället för att skicka in ansökan mot rättshjälpsmyndigheten. Systemet är ju uppbyggt på det sättet att man betalar rättshjälpsavgift direkt till biträdet. Ja, fast ansökan om rättshjälp ska ju lämnas när det föreligger en tvist. Och det är inte avhängigt till om den har anhängiggjorts hos domstol eller inte.
Det vill säga, vilket innebär här då. Det finns regler om det. Mm. Det innebär att redan när jag tog kontakt med dem första gången så var det ju som så att det förelåg ju en tvist med Skatteverket, även om det inte var anhängiggjord hos Solna tingsrätt. Mm. Och då höll man på den ifyllda ansökningsblanketten som ska ju gå. Givetvis, den ska ju tillställas rättshjälpsmyndigheten i sådant fall direkt för att de ska fatta ett beslut. Vilket man inte gjorde, utan man väntade tills stämningsansökan ingavs till Solna tingsrätt. Vilket innebar att huvuddelen av timmarna lades på fakturan som skickades till mig direkt. Det är cirka 35 000 kronor. Sen är det en annan sak. Sen finns det ju andra omständigheter i det här som gör att de kanske inte ska ha betalt heller. Men den här biten har jag fått lägga åt sidan för att helt enkelt, ja, man måste ju prioritera. Mm. Just det, men inför det här beslutet så då skickar vi, eller du kan kanske ta fram på nätet en rättshjälpsansökan. Ja, jag har dem hemma. Okej, ja, just det. Så kan du fylla i en ny rättshjälpsansökan med dina nuvarande ekonomiska förhållanden. Ja, precis. Jag ska ta, det vore bra om du... Det är på gång att skickas till mig, med andra ord. Ja. Ja, så skickar vi över Ulf Holmbergs kostnadsräkning till dig för yttrande. Ja, jag har faktiskt fått en kopia på den. Ja. Du har den också? Ja, fast skickar du den samtidigt? Ja, det kan jag göra. Det är bra. Mm. Okej, då vet jag det. You'll always be here with me, even if you're gone.